God morgon. Ja, god morgon. Eller förmiddag. Ja. Hej och välkomna till kanalen. Livet på utanför scenen. Aha. Nu är det inte på scenen. Nej, nu är det utanför. Ja. Ja. Eller innanför där. Ja. Vi lämnar det där ekipaget för några dagar. Ja. Alltså vi har jobbat så mycket med huset och vi ligger efter i filmning där också och vi har jobbat jättemycket med mordgåtor, nyårsrevyer och barnteater och alltihopa, och du har börjat nytt jobb också, så att det har varit mycket kaosartad tillvaro den senaste tiden. Men vi sa det nu att vi måste bara komma ifrån. Ja. Vad ska vi då? Det vet vi väl inte riktigt, men uppåt i alla fall. Mot, alltså någonstans med Vänern, Vättern. Jag tror där emellan liksom någonstans där uppe. Och ingenting är planerat? Nej. Mm. Och det är bara du och jag. Inga barn? Nej. De har vi, några jobbar. Och... Hon är eller docka är hon på en spökvandring, halloweenvandring här i Karlskrona. Och Nemo har höstlov. Ja. Och ville inte följa med. Nej, det var en katt som lockade mycket mera än att åka husbil. Ja, och farmor och farfar fixar maten. Det är ju det. Då får han ju sina önskemåltider och fika och kaffe. Kakor. Ja, farmor får baka kakor och såna grejer. Så att i denna och i några filmer framåt så kommer vi att åka, kalla det för norrut. Ja, fast inte jättelångt. Men det blir norrut. Ja, det blir norrut. Men det är ju inte så himla svårt att få det norrut när man börjar från Karlskrona. Det är inte så jättemycket kvar. Det räcker med att vi åker till Kalmar så har vi kört norrut. Så att det är en definitionsfråga. Ja, men norrut blir det i alla fall. Ja. Så häng med i den här filmen och så får vi se vad som händer. För det vet inte vi. Nej. Och det vet ju inte ni heller som sitter där. Men om man vill veta det, vad ska man göra då? Fortsätta att titta. Just det. Ja. Nu kör vi. Ingenting är som väntans tider. Vi håller på att fylla på vatten. Och det går långsamt. Så att, då kan man ju hitta på någonting annat under tiden. Jag ska se vad gör du, Lena? Ja, försöker få väck lite som krisen. Duktig du är. Den där mattan kan du ta ut, det vet du va? Vet det. Och den där mattan kan du också ta ut. Ja. Får du ta den? Jag kan ta ut den, ja. Det är ett par skor i vägen här. Släng ut dem med. Så, här då skor. Det gäller att ingen kommer här som vill köra förbi nu. Nej, nu är det upptaget här. Den här serviceanläggningen är upptagen. Då får man vänta på sin tur. Ja. Alltså, vilken superbra film. Lena dammsuger. Ja, visst. Det här är en sten som du får upp, ja. Men det är ju hopplöst nu när tomten ser ut som den gör. Det finns ju liksom, det är bara grus och sten och jord överallt, så allting dras ju in ju. Ja, det är så bra. Ja. Hur mycket har vi fått in nu i vatten? 50%. Ja, lite till va? Ja. Ja. Lite till får det bli innan vi åker. Nej, vi vet faktiskt inte riktigt vad vi ska i de här dagarna. Vi har inte riktigt bestämt mer än som Lena sa där någonstans. Skövde, Falköping, Skara och lite grann sådär. För det är lite outforskat område för oss. Men var vi landar på kvällarna och vad vi tittar på och vad vi gör, det kommer vi att använda telefonen och titta på vad ska vi göra idag, och så får vi se vad som är öppet och såna här grejer. Så vi får se helt enkelt. Nej, nu får det snart vara dags. Så kan vi rulla. Sådär. Lite rondeller, det är ju trevligt. Försmak av Växjö. Ja, Växjö kan rondeller. Ja, de fick mängdrabatt på rondeller. Är du säker? Helt övertygad om detta, för det är rondeller precis varenda hörn. Ja, det är det, verkligen.
Det är nog den staden som har mest rondell överhuvudtaget. Har man inte varit där så kan man åka dit. Ja, för man får köra mycket rondell. Ja. Ja. De är ganska små också. Ja, det finns varierande. Ja. Det finns både stora och små. Ja. Ja. Hur är det då? Är du trött sen igår? Vadå, sen igår? Ja, men du och Nemo var väl på äventyr igår? Det var vi, men trött vet jag inte om jag är fortfarande väldigt glad. Ja. Jaså, vad är det att vara glad för? Ja. Vill du verkligen veta det? Ja, men jag kanske inte håller med dig som en shoot. Okej. Ja. Ska vi visa någonting av vad vi gjorde igår då, Nemo och jag? Ja, okej då. Ja. Fast om du tittar på den här filmen i efterhand så kan du spola över det ju. Ja, absolut. Så att inte du mår så dåligt menar jag. Ja. Ja. Tack, det var snällt. Sån är snäll är jag. Ja. Ja, men vi visar lite grann vad Nemo och jag hade för oss igår. Och vi kom ju hem ganska sent. Var vi vid midnatt ungefär. Ja, det var det. På den som var innan också. Får vi se den på jumbotronen då. Vi summerar perioden. Första perioden 0-0, andra 0-2 och tredje perioden 2-0 och förlängningsperioden 0-1 i slutresultatet 3-2 till Göteborg som tar med sig extra poängen till huvudstaden. Kvällens två stjärnor, sen kvällens match. Nu är du glad va? 94, Joel. Ja. Förlängningen. 2 pinnar med hem. Kvällens match bakom doktorerad runt är 19 Så, då fick vi titta på lite av era äventyr. Ser jag är fortfarande glad. Ja, och jag är fortfarande ledsen. Nej, jag är inte ledsen. Men det var ju fel lag överhuvudtaget som spelade. Ja, jo, du håller ju på något lag som låter som någon slags sjukdom eller någonting. Jag vet inte. Så är det. Det bästa laget. De håller till norröver någonstans, om det är Gävle eller vad det är va? Ja. De håller till i. Ja. Vi behöver inte prata mer om det nu. Ja, och det tycker jag. Det är ett intressant ämne. Det kan du ta med Plåtis-Tobbe nästa gång du träffar honom. Så kan ni prata om det. Ja, men vi är helt överens. Ja. Okej. Ja. Så det är inget. Vi inser att vi har rätt åsikt. Nu tycker jag det här samtalet börjar spåra ut lite grann. Det är ingen som vill se på sånt här. Ja, men jag tycker att det är många som lyssnar och tänker på att Plåtis-Tobbe är väldigt klok. Det var synd att det regnar idag. Tänker du på det? Att det hade varit, nu när vi är ute och åker så vill man ju ha lite sol och såna här grejer. Jaha, du tänker så. Ja. Vad ska vi göra nu? För nu är vi snart i Växjö. Ja, men vi behöver äta. Är det? Ja, det är dags för det. Ja, det är det. Det är över middagstid. Ja, det är det. Så jag tänker att vi gör ett stopp för att stanna och äta. Ja, visst. I Växjö, eller? Ja, det gör vi. Och så fortsätter vi sen efter det. Men har du funderat, vad ska vi idag egentligen? För att vi har bara satt oss i bilen, tankat upp bilen med vatten och diesel och sen har vi bara åkt. Ja.
Ja, men jag tänker sen upp mot Värnamo och någonting där. Jaha, Ja, okej. ja. Sen får vi väl se hur långt vi vill köra idag. Jag tänker att någonstans sen vill jag väl upp någonstans mellan Vänern och Vättern. Upp där. Men vi kanske inte kör hela vägen upp. Vi tar väl lite pö om pö de här dagarna. Ja, visst kan vi göra det. Ingenting planerat. Nej. Inga måsten. Nej. Telefonen har faktiskt varit tyst hela dagen. Har du tänkt på det? Ja, det är väl skönt. Ja. Ja, det är det. Nej, så först ett stopp i alla fall i Växjö, äta. Sen kör vi mot Värnamo. Så får vi se om vi stannar där eller om vi fortsätter lite till. Ja. Ja, visst. Bara vädret blir bättre. Kan du fixa det med? Självklart. Eller hur? Tror du inte på mig? Vad säger GPSen? Ja, det är en bra bit kvar. Är det? Ja. Vi är på väg mot Ljungby. Ja, vad ska vi göra i Ljungby? Ja, vi ska inte till Ljungby ska vi inte. Vi ska från Ljungby och sen norröver för att ta oss på vägen uppåt. Men du vet ju att jag är ju väldigt musikintresserad, vet du. Ja. Och det är inte du. Nej. Jag lyssnar ju alltid på musik. Ja. Det gör inte du. Nej. Du vill hellre ha tystnad. Ja. Jag vill ha musik. Ja. Och så jag tänkte jag skulle ta det lite grann i en musikalisk till ett musikaliskt minnesmärke. Okej. För jag har inte gett upp hoppet än liksom att få dig lite mer musikintresserad. Okej. Nej. Vi har ju gått på såna här ABBA-museer och vi har ju gått på massa såna här. Ja, ser du vad jag har fått utstå? Ja, du dricker inte öl heller. Nej. Men ändå så har vi varit på, ja jag kan inte räkna på olika bryggerier och grejer. Ölfestivaler, ölprovningar, olika bryggerivisningar. Ja. Och, Så tänk så synd det är mig som, alltså jag bara nu får åka tänkte med. inte riktigt jag så i och för sig, men det är mer liksom att om man är rädd för till exempel spindlar så ska man ju utsätta sig för spindlar så att den fobin försvinner. Nu har du kanske inte fobi för öl, om man säger så. Men det är bara det att det inte är gott. ja, det är för sig en fobi det i sig. Men jag tänkte som så att om man då blir mer och mer exponerad för det så kanske man smakar lite grann. För du dricker öl. Det ska ju inte sticka under stol med. Nej, men det får ju vara väldigt speciella. Suröl dricker du? Ja, men det är ju inte alla suröl heller som går hem. Nej. Du är väldigt selektiv så. Ja, det är jag. Men skit i det. Eller väldigt kräsen. Ja, både och. Ja. Men du äter allt annat som finns i kylskåpet som till och med anfaller när man öppnar kylskåpsdörren och sådana grejer. Det gör jag dock inte jag. Men skit i det nu. Nej, du öppnar inte kylskåpsdörren. Får jag fortsätta ja, eller? du får fortsätta. Ja. Jag tänkte jag skulle ta dig till ett musikaliskt minnesmärke. Okej. Ja. Vad är det för något då? Ja, jag tänkte jag skulle hålla lite grann på det där. Okej. De som tittar nu så kanske kan fundera lite sådär runt Ljungby. Vad kan det finnas för musikaliska musikmonument eller märke eller vad? Ja, typ sådär liksom. Okej. Ja. Jag kommer inte komma på något i alla fall. Nej, det tror jag ju å andra sidan inte heller. Nej. Men det är därför jag tar dig hit, för att du ska liksom... Du tänker så. Ja, det var så jag tänkte. Ja. För det ligger nämligen på... Vi har en liten avstickare bara. För säg inte att det ligger på vägen. För det var inte denna vägen vi skulle ta. Nej, vi ska göra en liten avstickare från E4 ska vi göra. Ja. På ett ställe. Jag har aldrig varit där, jag har bara läst om detta. Men jag tänkte det, nu när jag ändå är i krokarna så ska jag väl få mitt eget ska man säga, lustnöje uppfyllt genom att besöka platsen och hedra. Så. Ja. Är det tillräckligt med cliffhanger så att du kan... Visst. Vi stannar. Jag lär väl få reda på vad det är. Garanterat. Ja. Det får ni där också hemma om ni sitter kvar. Ja, det kanske de inte vill. Nej, de har stängt av för länge sedan nu. Höra oss tjafsa. Ja. Det är det. Ja. Yes. Men en liten stund till tydligen. Ja, jag behöver 10 minuter till ungefär. Okej. Yes. Men så kommer jag. Ja. Då får du se. Ja. Wow. Visa lite entusiasm, Lena. Ja, det gör jag. Jag skrattar ju. Hopplöst.
Nu Lena. Nu ska vi ta och visa lite musikhistoria. Vi är i Dörrarp. Ja, bara det. Har du aldrig varit förut? Nej, det har jag aldrig varit. Nej, Nej. Nej det är så. Har du varit det? Nej, det har jag inte. Så att, det här blir nytt för oss för båda. Men det här är alltså en minnesplats för en olycka. Ja. Vi kan väl gå bort och titta. Ja. Cliff D. Burton. Han var basist var han i Metallica, det kända hårdrocksbandet. Så någonstans här, jag vet inte exakt hur det låg till, men de här ute och åkte med sin turnébuss. Ja. Hade varit på ett gig och sen så åker turnébussen av vägen Ja. och han omkommer. Ja. Och det var 1986 var det. Är det. Och då har man tydligen då börjat lägga blommor och saker här efter olyckan. Ja, och sen så någon gång på, jag tror denna kom till någon gång 2002 eller vad det var, något sånt här. Som vi läste lite om det. Men... Ja, men där har du Weltham. Och sen har de då för några år sedan då inrättat ett museum. Cliff Burton Museum, som ligger en liten bit härifrån. Men det var tyvärr stängt. Ja, var det. Konstigt nog att det var stängt med tanke på att det är ju den veckan det är. Ja, men det är väl att det är höst. Ja, så. Precis. Vad står det borta på den där då? Jag vet inte. Vi följer efter dig. Ja. Ja, det står nog lite om den här då, olyckan. Ja, det står. Den inträffade 86 var det. Ja, 27 olyckan. September. Ja. Ja, är det. Och ja, så det var En tidig lördagmorgon på väg hem från fredagskvällens spelning i Solna. Och på väg till en konsert i Köpenhamn när bussen plötsligt hamnade utanför vägbanan. Chauffören lyckades få upp bussen på vägen igen, men fick sladd och katastrofen var ett faktum. Metallicas basist Cliff Burton, 24 år gammal, kastades ur bussen och omkom när han fick bussen över sig. Metallicas övriga bandmedlemmar tog sig omtumlade och chockade ur bussen som lagts på sidan. Turnén avbröts omgående och bandet fördes till hotell i Ljungby där bandmedlemmarna övernattade. Och vilka rum de övernattade, så jag vet inte riktigt om man är sugen på att övernatta just i de rummen. Nej. Ja. Nej. Men här är ett stycke musikhistoria, Lena. Om jag ställer frågan så här, kan du nämna någon Metallica-låt? Ja, men om du säger något så känner jag, ja, visst, men jag kan inte koppla. Nothing else matter. Ja, jag har hört Battery. det. Ja, men det är ju inget, jag kopplade inte till band. Nej. Nej. Ja, men det är ett band. Du vet vilka Metallica är, va? Ja, det vet jag. Ja, precis. Men det är ju aldrig så att jag har satt på, alltså liksom lyssnat på det, att jag valt Nej, du att lyssna på det. helt hopplös. Ja. Är du. Men man får leva med det. Ja. Du har valt. Jaha, just det. Det. Men jag har bara hört om denna platsen och nu när jag råkade då se att vi var här så det är en liten rastplats är det här också. Ska se vad är den där lilla? Ja, det vet jag inte. Är det en jukebox? Ja, det kanske det är. Kanske du får höra någon låt utav Metallica. Sagobygd. Ja, men det är ett sagomuseum i närheten här också. Ja, just det ja. Ja, just det. Och det här, ja. Men nu kan du bocka av detta på din bucket list. Tack. Ja, det tycker jag. Ja. Du har funderat länge på detta. Ja, absolut. Så att nu får du ju chansen att vara här ju. Ja. Ja. Vad tar vi vägen nu, Lena? Alltså nu har jag tagit oss hit. Ja. Då tar vi oss vidare. Ja, nu får du välja något ställe vi ska till. Vi får kolla lite hur länge vi vill köra, hur mycket mer vi vill köra idag. Ja. Det börjar ju mörkna vid 5:30 ungefär. Ja, och då vill man ju vara på plats. Ja, helst. Ja, det är ju trevligt. Ja, det vill man ju som sagt. Vi får väl kolla lite Vi får kolla. hur kartan ser ut. Ja, vi tar oss vidare helt enkelt. Har vi kört en bit till och stannat. Ska se var vi har stannat bara. Vi ska komma ut här.
Är du med, Lena? Ja, jag är här. Bra. Jag undrar vad fan vi är för någonstans. Du, var är vi? Gislaved. Uh-huh. Ja. Och vi ska tydligen vara ganska nära centrum. Ja. Ja. Och detta är tydligen kommunens ställplats. Ja, du har den här ställplatsappen. Ja. Har ni inte den? Tanka ner ställplatsappen. Fin, och så har det kommit kommentarer. Fin gratis ställplats, dock trafikljud, och det är ju den. Ja, det är en väg som går utanför, men vi står en bit ifrån ju. Ja. Toa och dusch kostar pengar. Ja. Om man vill. Annars så får man stå här helt gratis. Men Helt gratis. Här finns ju ingen el. Nej, det behöver vi inte. Nej. Så det är lugnt. Men här ska finnas soptömning också, om man vill det. Ja. Vi tar en liten tur. Vi går väl till det. Jag tror att det är där som det finns Ja, det är väl toa ett servicehus där som kostar pengar. Ja. Ja. Och man kan väl gå och titta. Men det var väldigt kladdigt där. Ja, det var det. Det var lite kladdigt generellt nu, men det har ju regnat som 17 hela vägen upp. Hade ju nära varit smartare att ställa sig så på sidan. Där ner. Vill du att jag ska flytta mig? Eller? Nej, vi klarar oss. Men det hade varit bättre. Nej, jag var skämt. Men just där vi stod var väldigt lerigt. Men jag sa att du hade dammsugare med dig. Ja, tänkte inte på det. Nej, precis. Här står det. Ja, lite toalett. Ja, sopor. här är sopor. Ja, 10 kronor är det för. Men hur fan funkar det? Swishar man då eller? Hur fan funkar detta? Ja, det är med kort. Jaha. Swish. Swish. Ja, och då drar de. Okej. Men du, ska vi vi stannar för natten eller? Ja. Men du, vi kan väl ta och kolla lite grann hur långt det är in till centrum. För det Gislaved känner jag att det är en riktig metropol. Du känner det? Okej. Ska jag säga det att jag aldrig varit här. Nej. Så jag är väl rädd för att jag får ta och läsa på lite. Ja. Det finns en mack i alla fall. Ja, det finns det. Men jag har ju ingen aning var Nej. centrum ligger Men jag härifrån. tror att centrum är nog att vi fortsatt. Vi kom ju därifrån. Ja, vi kom därifrån ja. Ja. Och så jag tror centrum är in där. Men jag är inte säker. Ja, men det kan vi kolla. Vi får använda Google is your friend. Jaha. Ja, men vi tar oss in. Ja. Vi har tagit oss in till centrum av Gislaved. Skatteverket ligger här. Skatteverket. Vad vill jag om dem? Säg upp prenumerationen möjligtvis. Ja, det blir värre. Men du, det enda jag har gått förbi när det gäller någon restaurang så är det en restaurang längre ner som var stängd. Ja. Hittar du någonting på den lilla kartan? Vi försöker leta efter någonting. Vi kan sitta ner och ta något gott i glaset. Folkets hus tror jag inte på. Nej. Barngolf. Barngolf? Nej. 5:15 på kvällen. Högst tveksamt. Vi har hittat däremot ett systembolag. Ja, den har jag gått förbi en begravningsbyrå. Och här sitter en vakthund. Ja, men jag är lite intresserad på Lidköping. Ja. Vi är tillbaka i husbilen och har lagt upp en liten ost- och korvbricka har vi gjort tillsammans med lite gott i glaset som det heter. Planerar vidare vad vi ska ta vägen. Suttit och pratat en lång stund med Dan Magnus och Tina på Brygghus 19. På länk har vi gjort det. Ja. Men nej, för jag funderar lite på om vi ska ta upp mot Skara, Lidköping. Lidköping. Linköping ligger på andra sidan. Ja, fan, jag blandar ihop dem. Lätt hänt. Du såg på geografilektionen också? Nej, men det var, jag menar jag kommer från Halland. Jag kan ordna. Ja, just det. Äta ni, lagar vi. Ja. Kan ni det Man här också? äter inte så i den ordningen. Man börjar med att laga. Ja, men det beror på hur du lär dig. Men man börjar ju nerifrån och upp. Men jag har aldrig lärt mig om det är uppifrån och ner. Nej, men äta måste... ni, lagar vi. Det kan ju inte vara tvärtom, ja. Laga ner, äta vi. Men det är ju den ordningen man ska veta.
från söder till norr, vilken ordning de ligger. Det beror på om man lär sig. Du kan ju lära dig åt andra hållet. Ja, men du klarar inte det. Mm. Ni fixar käket och vi käkar. Ja, just det. Funkar inte det då? Nej, det funkar inte. Kan man inte rimma lika bra? Men jag tror... Hon tror. Ja, att vi kör oss Lidköping. Kanske lite innan ska. Vi får kolla lite här nu ikväll också. Skövde, ska jag ringa Bert Karlsson och så hamnar på hans camping? Nej. Vill inte det än idag? Nej. Vill du det? Nej, jag vet inte. I så fall får jag ringa Bert och säga om vi ska. Ja, imorgon får jag ringa Bert i så fall. Bert Karlsson ringde mig och ville att vi skulle arrangera en husbilsträff hos honom. Vi är inte riktigt där än. Nej, vi inte. Men vi får se. Vi har inte bestämt någonting. En husbilsträff blir det nästa år, har vi bestämt i alla fall. Ja, men vi vet inte riktigt var. Nej, men det blir Kristi Flygare. Ja. Det är bestämt, så att flera som har frågat just det, så nu har vi sagt det. Kristi Flygare nästa år, så blir det en husbilsträff. Och vi tänker väl ändå att vi ska inte vara så mycket söderut som vi var i år. Nej, vi var i Växjö. Och det var ju väldigt mycket för att vi skulle överhuvudtaget hinna med tanke på att vi sålde hus, byggde hus, flyttade och alltihopa. Ja. Så vi tänker väl ändå att vi ska försöka högre upp. Höjd säkert med Vättern, Vänern någonstans. Någonting. Ja. Och det är ju inte ens mitten av Sverige. Nej, men för oss är det ju högre upp än vad det är. Ja, det är det. Ja. Mitten av Sverige, vet vad det är? Ja, inte exakt, vet jag inte, men det. Östersund. Ja, det är det. Det var där vi tävlade i revy-SM. Ja, det är helt sant. Det är mitten av Sverige. Ja. Östersund. Ja. Men det är bara så man kan, för då vet. Sen får vi återkomma med exakt vad det blir. Men vi får jobba lite på det. Ja, men det är ändå det vi tänker att Kristi Himmelfärds. Kristi Flygare blir det i alla fall. Husbilsträff 2026, Kristi Flygare. Ja. Och så har ni suttit och tittat så här länge på den här filmen, så vet ni det. Ja. Ja. Men du Lena, ska vi ta lite, nu har vi lite ostbricka och lite korvar och lite grönsaker och lite grejer och gott i glaset. Ska vi ta och stänga den här filmen och börja på en ny? Okej då. Så vi menar imorgon ska vi börja på en ny? Ja. Okej då. Men vi kan inte göra en film varje dag. Det vet vi inte. Man kan göra det. Nej. Det kan man inte göra det. Jo, men det är klart man kan göra. För, vill ni se fler filmer när vi är i husbilen och vi sitter ju bara här och gagglar hur mycket som helst ju. Ja. Kanske ingen som vill se det överhuvudtaget. De har stängt av för länge sedan. Ja, så det är bara stackars. Ja. Stackars. Har ni tittat så här långt, så tusen tack att ni har tittat så här långt på det här galenskapet. Som sagt var, vi sätter oss och fortsätter planera inför morgondagen och det blir en helt ny film. Nu är vi i Gislaved i alla fall. Och jag vet inte, vi är i Gislaved nu. Ja. Har du flyttat på oss eller? Nej. Och sen så tar vi oss härifrån i morgon och till någon annanstans. Vet jag inte riktigt vad. Varför ser du så skeptisk ut nu? För att du är helt knäpp. Ja. Du är gift med mig, säger de. Ja. Tog en förlaget eller? Och den har kostat. Den har kostat, ja. Så är det. Så har vi det. Hur har ni det? Ja, skriv inte det om hur ni har det. Nej. Fullt tillräckligt här är det. Nej, men jag tänker så här. Vi tar och stänger denna filmen och sen så börjar vi på en ny film helt enkelt. För den har säkert blivit alldeles för lång ändå. Absolut. Ja. Så att sitta och lyssna på oss när vi sitter och gagglar här är inte intressant. Nej. Så vi säger som vi brukar säga på den här kanalen. Ta hand om varandra, kör försiktigt och ha det absolut bäst. Så ses vi i nästa film. Hej då! Hej då!